East Coast. Kjenn som en Sim her, og Menzi, og Reimer Jonas. Og vi kjører TNT Games på Hypixel, og det er stresset, så nå bare er det. Shit. Oh, jækla lag. Hva er det? Oh my god. Vent, jeg må se om min lightning-nivå. Nei, det her blir større. Er det på en nivå? Nei, du ramler ned, så er det flere. Du kan dubbel hoppe en gang, vet. Ja. Et dubbel hopp, har man. Ok. Wow! Hoppar du, har ni klart det, alltså? Jag är ett steg ner. Ja, men. Jag får fan upp topp. Oj då. Okej, så vi kommer att köra lite TNT Games på Hypixel här. Och om ni inte vet vem Raymond Jonas är, så är det han som körde moppe... Wow! Moppebilen. Det sista. Moppebilen och... Hallå, Raymond. Och båten i Båtmontage 3. Tjena. Nej, vad gör du, Måns? Åh, shit. Trillar du ner nu? Jag dog. Oj. Jag ska vinna nästa grabs. Hur många är kvar? 10. Oh, jäklar. Jag är en av dem. Åh, nej. Så, om man är smart ska man gå, för då försvinner blocket så mycket segare. Sådär. All right, så vill ni se mer Hypixel på kanalen, så kommer jag att gilla videon och kommentera helt enkelt om ni vill se det, för det är väldigt lätt och kul att spela in, och det är helt enkelt bra för alla. Så vi ser om jag lyckas komma förbi. Är du på längst ner eller? Ja, längst ner. Åh, nej. Parkour. Åh, nej, I'm stuck. Dör du? Åh, jag är lite ugnet. Shit. Helt? Ja. Jag är ensam här. Jag ser var du är någonstans där. Oh. Nej. Vad är det? Där, ja. Shit. Och du har mycket plats kvar ju. Mhm. Där vinner ju du. Där är du med oss. Ja. Kan man se varandra när man dör då? Alltså, spektator. Som ghost, typ. Genomskinlig. Aha. Det är två spelare kvar. Jag är en till. Ja. Nej, Simon. Erner. Han har redan trillat ner, tror jag. Plus 2 coins. Nu dör han. Alltså, han är mitt, han kommer dö nu, Simon. Kom han. Ja, nu dör han. Vänta. Nej. Kan jag vinna detta, tror jag. Jäklar lite plats jag har. Han har ingen plats kvar. Han flyr nu. Nej. Fan, han är bra. Jävlar, han är bra. Han kommer till det här nu, Simon. Nej, nu dör han. Nu dör. Men ja. Mm. Yes! Det är det första jag vinner. GG! Okej, okay, så vi kör TNT-tag nu. Det är helt enkelt att man får typ... Det, vad heter det? Jag vet inte riktigt vad det heter, men det finns en sak. Det är som tagen i RL typ. Fast så... så håller man... Om man håller i bomben när den sprängs, så dör man av ute. Det är skill. Okej, så... Vilken pickar vi? Gå lobby 7 så vi ser varandra bra. Okej. Okay. Gör vi Måns? Gör vi Raymond? Inte, jag ser ingen av player visibility. View level... Vi är ettan. Är ni lobby 1? Nej, ja. Okej, kom. Här är ni. Oh, jäkla lag. Där ni. Okej. Okay. Så vi tar någon som vi inte behöver vänta så länge på om det finns. Vänta. Eller, oj. By Wizards, tror jag. Den där, då 3-2 då. Nej, det är T-Run. Ta 5-2 då. Ja. Yeah. Alright, så... ja. Måns och Raymond var hos mig i helgen. Och vi spelade in bananutmaningen. Det var dock med Kevin. Men de var där behind the scenes också. Och så spelade jag även in ett badmontage som kommer upp någon gång. Jag är så taggad. Det ska bli fett kul att se. Jag har inte ens kollat på de klipsen hos min pappa och hos min mamma nu. Men jag lovar att jag kommer att redigera det, och det kommer... Så ja, nu kör vi lite TNT-tag, så vi får se hur det går, om man kan lyckas vinna detta. Som är, när vi körde med Emil, eller när jag körde med Emil, så gick det ganska bra för mig på TNT-tag. Så vi får se om det går lika bra idag. Jag har aldrig kört innan, men jag vet inte. Heller inte jag. Det är ungefär som Kura Gömma, Jarell. Bara försök att inte ha bomben, så är det allt bra. Kura Gömma, men du tagen? Kura Gömma. Vad säger jag, tagen menar jag? Kura Gömma. Hide and seek, var det länge sedan man körde? Okej, jag har bomben. Ska man inte ha TNT? Nej, du ska inte ha TNT. Du ska slå på folk så förlorar du. Jaha, jag hade också TNT i början. Jag hade en TNT. Oh shit. Oh, shit. It.
Det er bare at den sprengs ju aldrig. Ja, det är detta, ni kommer ihåg, jag har sett en video när ni spelade in. Oh shit. Den sprängs snart ju. Va? Så. Jag slog honom. Jag slog honom en gång, men han fick inte den. Aj. Okej, okay, jag är uppe på taket. Du. Ha, OP. Gömma sig. Ja, ja. Vi kommer han upp. Ja, jag har sagt du. Är du där, Tim? Eller Sigge? Nej. Eller Simon? Tim, Sigge, Simon. Ja, han har guldhjälm. Så. Va? Ja. De sprängs inte, eller? Nu så sprängdes de. Wow. Så det blir snabbare och snabbare också. Jag får inte. Fick man inte vara nära till en tis, eller? Nej. Om du är nära någon så sprängs det hela skiten. The TNT has been released. Is it? Is it? Man ska inte slå honom. Jo då, kan du. Ja, jävlar. Fan, Opa står på här uppe ju. Ja, asket. Jävlar, jag ramlar ner då. Det är några killar som slåss här. Shit. Vad är det? Det är ju snittan, här ska vi vinna detta. Man kan ju inte dö av att slå varandra i alla fall. Nej, man kan putta av honom. Jävlar vad sällan de sprängs nu i början. Ja, innan, sen sprängs de så här, dyn. Och så typ 10 sekunder. Det är askel, det är askel. Ja. Ser man typ inte på XP-banan att sprängas? Jag vet inte vad XP-banan är. Jo, jag tror det. Ja. Sprängs de nu? Ja, det är det. Ja, det är det. Han hade inte ens tänkt på. Jag bara... Om det borde finnas en timer, jag tänkte. Ja. Okej, så är det uppe någonstans, så ser jag ser. Jag ser det slåss där. Ja, jag är it. Du är it. Åh, oh, vad snyggt. Det är ett jump shot. Titta, han kommer efter dig. Där är en till då. Jäkla ihop ett ställe du har med oss. Jag vet. Fucking no pay. Det är nice. Jag ska inte upp hit. Du måste nysa. Oh shit, okej. Okay. Åh, oh, sen jag slår ner alla som kommer upp hit alltså. Nej, han jagar mig, shit! Du... Is it? Nej! Du... Oh shit, det är askul. Nej! Jag kommer dö. Time, det står time där nere höger. Jag vet, fan jag dog. Skit också. Det står ju time 0. Okej, okay, nu ska jag köra till Joel. Ja, det gör du. Okej, okay, Måns måste vi se på, han kommer vinna här uppe. Om du inte blir it, det är ju härligt. Ja, jävlar. Nej, jag blir inte it. Åh nej, åh nej. Oh, nej. Kommer de där på höger sida? Är det en it? Det är bara att köra här. Oh, ska jag hoppa ner eller ska jag... Ja, jag vet inte vad du ska göra. Jag hade stannat här uppe. Ska du vara lite YOLO och få du hoppa en? Kör lite. Oj, jäklar. Alla är bara typ er, alla. Spectator settings, hide spectators, enable night vision, kan vi ta? Nej, ska jag ta upp i. Kolla här liksom bara. Oj. Jag ska ut på toppen. Nej, nu kommer jag bli it. Eller vad? Kommer du? Nej. Eller? Kom igen, Måns, du kan göra detta. Jag blir så det är 10 spelare kvar. 30 sekunder på timer. Kan du se timer fast du är spectator? Ja. Yeah. Åh nej, åh nej. Failade du eller gjorde du med vilja? Nej, jag failar. Mm-hmm. Jag ska typ strafa. Här kommer inte upp någonstans. Åh nej. Han är efter mig. Nej. Vart? Jag ser upp igen. Nu är den bakom dig. Åh nej. Han såg inte mig. Nej, ingen. Jo. Han sprängdes precis. Jäklar. Nu kommer jag bli it. Jäklar close. Wow, punching. Nu kommer jag bli it. Jag får se 8 spelare. Nej, jag blir inte. Jag blir aldrig. Jäklar tur då. Bara ställ dig upp och croucha så ser de inte dig. Det är ju bagligt. Nej, jag ställer dig här typ bak. Här är bra. Du måste se bakom. Där är någon där uppe bredvid. Oj. Slå ner honom om du kan. Ja. Försök slå ner honom. Nej! Fight! Ja då. Han är nere. Kan bara ställa croucha bakom någonting om du kan. Kebab. Kebab.
Nei, nå kommer det bli it. Vent da, har jeg noe mer for meg her? Nå tror jeg det blir it, og aldri var det. Skal vi se. Men ble det it? Ended. Nei, det er endgame nu, det er TPS eller? Er det efter meg eller? Nei. Nei. Det er bare å ta seg videre igjen. Så 6 spillere kvar. Hva skal man? Försök att ut bara om du kan. Ja, men jag vet inte vad jag kommer ihåg vad jag gjorde någonstans. Här. Där ja. Det finns stegar lite här och var. Åh nej. Oh shit. De är här bakom. Där kommer en nedanför dig. En TNT. Två är en spectator. Nej, det är bara spectator spelar två. Och den är uppe nu. Jag stänger av så man inte ser det. Oh shit. Åh, du är det. Du är det. Åh nej. Åh shit, sa något han. Ja, bara försök spring. Det här går ju bra, man. Ja. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Ja då. Bara vänd. Han. Du har det. Sju. Du hinner inte. Räkna. 4. 3. 2. 2. 1. Nej. Fan också. Han var ju snabbare än mig typ. Ja, GG. Det var bra spelat så. Jag tror det var allting för den här Hypixel-avsnittet. Så vill ni se mer Hypixel. Typ TNT Games, Mega Walls och allt vad det finns här så. Kom ihåg att gilla videon och kommentera även mer Hypixel. Så har ni sett på hela så kommentera typ groda eller någonting så jag vet. Och annars får ni vara bra så ses vi i nästa video. Och det är imorgon. Vi får se om jag kan spela in lite Conquistadors heter det. Med Emil då, för vi har inte gjort det på väldigt länge. För ja, jag har inte haft tid och massa annat. I alla fall, ha det bra. Gilla videon. Hej då. Ha det, hej. Ha det, hej.